Til 450. Jeg kommer av. Det er rett bra. Jo. Inntil 500. Jo. Her oppå nu. Kommer av. Det er rett. Ok. Nå er hun kjemmer fysi naff. Stopp! Ja, fløpte riktig. Ganska bra, du kan filma in i det. Och språk till och med, ser du det? Ja. Och det är ju grejen att det är fyr. Klar! Sitter det här bra då?